Ja, mer applåder. Hon vill ha jättemycket applåder. Tack. Och vi har skrivit ner lite låtar till Angela här. Hon har gjort en CD-skiva, kan jag tala om också. Ja, men det är väl kul. Har ni gjort en CD-skiva? Det är ganska ovanligt att göra CD-skivor. Det är värt en applåd, tycker jag. Bo Göran har ju också gjort en CD-skiva. Han kan få gå in i den där applåden också, tycker jag. Här kommer Hearts May Be Broken. Thank you.